Först och främst, det här är till dig för den här fucking intervjun, mannen. Vad fan är det här för någonting? Det är en liten gåva från Escobar-familjen. Alltså, what the fuck? Hur mycket är det här? Nej, 100 lök ungefär. 100 000 kronor? Ja, det är 10 000 dollar, alltså. Det beror på kursen och så. Sen har jag en fucking utmaning till den här lallan, Jan Emanuel. 500 000 kronor om du kommer till Colombia. Jag degar för ditt flyg, man. Sitter och lallar, han är fucking muskelknutte liksom. Går runt på fucking stan och tror han är cool och ball. Kom ut ur dörren, brorsa. Kom ut ur dörren. Kom ut ur din fucking garderob där. 100 kvadrat på Östermalm. Du ser att du har fucking deg, man. Varsågod och kom. Vad tycker du om Jockeborg allmänt? Han har inte fucking deg, mannen. Det är väldigt enkelt. Han går ut och flashar till fjortisar och försöker vara värsta poppiskillen. Vad tycker du om Eira? Fucking dildo i arslet, mannen. Det är det han har fått. Det är det han har fått, mannen. No comment. Du har inget filter, alltså. Du är så här. Mannen, om du hade en dildo i arslet, skulle din tjej vara cool med det? Kanske om hon satte den där, men inte om du fick det av fucking 10 snubbar på gatan, man. Har du Pablo Escobars brors nummer på din telefon? Ja, vi kan ringa nu, man. Hallå. Hola, don Roberto. Min skugga säger bro, we on the road right now. 30 000 i publiken lyser upp med dessa lighters. Go out with my song right now. Baby, jag kan inte stanna. Kanske vi kan ta oss higher. Kom, vi se mig falla ner just nu. Kom, vi se mig falla ner. Hej alla mina real ones och välkomna tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag sitter jag här med mannen, myten, legenden, mångmiljonär i dollar, kontroversiell figur som många har åsikter om. Många undrar om det han gör är på riktigt eller om det är någon typ av fasad. Och ja, vi är här för att ta reda på idag om det är på riktigt eller inte. Glöm inte att prenumerera, likea videon, lämna en kommentar. Olof K. Gustafsson. Välkommen, mannen. Tjena, Levander. Allt bra, eller? Det är bra, alltså. Ja. Hur känns det att vara här? Det är bra, det är bra. Jag har en grej till dig. Oskar, kan jag hämta en jacka där? Vad är det? Den här, va? Ja, den där svarta. Ja, tack, man. Vad är det här? Först och främst, det här är till dig för den här fucking intervjun, mannen. Vad fan är det här för någonting? Det är en liten gåva från Escobar-familjen. Tar du bort den här också, Oskar? Som sagt, jag ville hämta lite kronor till dig, men det är svårt med bankerna i Sverige, man. Det är fucking svårt. Alltså, what the fuck? Hur mycket är det här? Nej, 100 lök ungefär. 100 000 kronor? Ja, det är 10 000 dollar, alltså. Det beror på kursen och så. Du kan växla det ganska enkelt i Kista där, man. Alltså, det här är... Utan ID och grejer. Damn, men alltså, vad menar du? Får jag det här, eller? Det där är för fucking intervjun, mannen. Det där YouTube, de betalar inte så bra för annonser, eller? Det är dags att sätta en ny standard. Fucking... Sen har jag en fucking utmaning till den här lallan, Jan Emanuel, som sitter och tjänar pengar på fucking hemlösa asylsökande, liksom. 500 000 kronor om du kommer till Colombia. Jag degar för ditt flyg, mannen. Oh, shit. Bara... Jan Emanuel, den här sossen. Ah, shit. Inte någon annan fucking Jan. Men vadå, du vill utmana honom till... Vad har du för problem med honom? Han får reda på det när vi ses. Shit. Men alltså... Sitter och lallar, han är fucking muskelknutte liksom. Går runt på fucking stan och tror han är cool och ball. Sitter ändå med sin fucking säkerhetsdörr på en fucking tvärgata i Östermalm, mannen. Förstår du, mannen? Så... Ah, kom ut ur dörren, brorsa. Ah, det är en... Kom ut ur dörren. Kom ut ur din fucking garderob där. 100 kvadrat på Östermalm, du ser att du har fucking deg, mannen. Varsågod och kom. Ja, det är en challenge, alltså. Ja, man. Jag vill inte träffa han i Sverige. Jag är ingenting i Sverige, man. Jag är ingenting i Sverige. Okej, okay, okej. Okay. För många som kollar på mig, alltså. Mm. Så, men vi kör i Colombia. Träffas Colombia, där. Alltså. Ja, man. Var som helst. Cartagena, Medellin, spelar ingen roll, man. Oj, oj, oj. Alltså. Eller USA, om man vill. Om man känner sig... Jag hade kunnat göra det där på min kanal. Säkrare i Beverly Hills, whatever, man. Inga problem. Ja. Inga problem. Men vad är det som är underliggande? Alltså så här, vad, du tycker att han... Jan Emanuel, vi kan säga så här att jag har vissa intressen som... Krockar?
lite med Jan Emanuel kan man kanske. Okej. Okay. Men okay, han får reda på det här, så han kan ringa dig, jag har fucking nummer. Ja, absolut. Ja, jag får snacka med Jan och se om han antar utmaningarna. Så. Han kommer väl höra av sig och han kommer skita i brallan och fucking polisanmäla det här, liksom. Men det är inget hot. Det är inget hot, utan det är en utmaning. Det är som en challenge liksom. Åh oh, jävlar. Men alltså jag är fortfarande helt så här blåst. Alltså så här, att vill du ge mig det här på riktigt? Alltså det är ju... Du har det där, man. Det... Men jag säger till dig, växlar i Kista alltså. Det är... Ja, alltså... Kista centrum där är fucking bra för sig. Oh, alltså ja, det här är ju mycket pengar för mig alltså. Ja, men det borde inte vara så, man. Det borde inte vara så. Inte? Ja. Nej, du var ju på den där Red Bull-grejen, va? Ja. Ja, shit, du har koll alltså. Red Bull Originals, man. Klart jag har koll, va? Sex år sedan. Så ja, du måste stiga lite. Men okej, okay, om du nu som kan det här med pengar och sådär. Om jag nu skulle investera det här på bästa sätt. Vad ska jag lägga det på? Alltså så här, för att få dem att växa bäst, liksom. Det är svårt. Det är svårt, det beror på dina, vad du har för förutsättningar liksom. Mm. Så, men du har ju några fans här, några fjortis och sådär. Mm. Men det är ändå svårt, det är svårt att tjäna pengar på dem. Så. Mm. Jag tror... Du är din brud här, men det är knulla, horor, enjoy, bro. Basically, för då blir du sinneslugn liksom. Då får du ditt sinneslugn. Och då kan du komma på någonting som är outside the box. Ah, oh, shit. Så investera... Det kommer inte gå så bra, tror jag. Alltså. Så sinnesro är det viktigaste? Du måste ha sinnesro. Du måste känna dig lugn och trygg och skön. Och... Mm-hmm. That's it, man. Jag fattar. Sen kommer du hitta nya möjligheter. Men säga att du kan investera i Bitcoin och allt det där. Det är för sent för allt det där, man. Mm. Så det finns inga... Jag har faktiskt tänkt på det, om man ska göra det eller inte. Man, jag googlar mig. Olof Gustafsson, Bitcoin 2017, man. Mm. Alltså, come on, jag fucking... Jag har varit involverad i 10 år i Bitcoin. Mm. Så det, jag var glad när någon fucking idiot tog Bitcoin för någonting av värde. Mm. Som gav mig pengar eller en Ferrari eller en fucking klocka eller någonting. Mm. Så det var på den nivån. Nu är det annorlunda. Nu är det fucking folk som säljer sina Ferraris för att investera i fucking Bitcoin. Mm. Jag har sett att det har sjunkit nu eller någonting, eller hur? Eller? Mannen, det där är galna priser. Jag hade Bitcoin när det var fucking $100, $200. Mm. Sen $4,000, sen $8,000. Mm. Och då sålde jag mest över 8,000. 8,800, that's it. Ja. 2017 på peaken liksom. Ja, det var nog. Men jag missade $20,000 peaken eller 19,000, whatever. Sen sålde jag 4 månader efter det ungefär. Okej. Okay. Ja. Men vad var det som fick dig att liksom... För du började väldigt ung. Jag har sett så här klipp från dig när du var... Mannen, jag började när jag var fucking 13 år gammal. Ja. Och sen så sa jag till alla, jag blev lite så här publik när jag var 17. För att jag gjorde den här Simpsons-grejen och sen så hade jag Kungsholms gymnasium på 2 år istället för 3. Mm. Det var svårt att göra det liksom. Mm. Så samtidigt hade företag det. Men jag sa väldigt klart tydligt liksom. Jag vill fixa $1 miljard, that's it bra. Det var det som var ditt mål? That's it bra, that's it. That's it. Well, that's fucking it liksom. Du vill bli en musiker, då blir vi en musiker, eller hur? Mm. Sen så har du kanske inte blivit fucking Jay-Z, men... Det är det som är ditt mål, va? Ja, jag fattar. Du vill ju bli största han i miljardär. Mm. Så Kanye West är kanske fake miljardär. Men du vill bli på de nivåerna. Och det är klart man vill bli bäst. Och i business så handlar det bara om en grej, mannen. Det spelar ingen roll vad fuck du har gjort. Som Jan Emanuel sitter och fucking tjänar pengar på folk som inte ens kan skita på hans fucking boendehem liksom. Och få pengar av svenska staten liksom. Ja, shit. Sen kör anabola i Ashley liksom. Men det är hans grej alltså. Jag vill inte roasta Jan Emanuel för mycket, men... Nej, jag fattar. Men det finns en så här... Antingen så är du fucking real G, eller så är du inte fucking real G. Om du inte är real G, chilla på Östermalm liksom. Okej. Okay. Du kan inte vara båda världarna. Du kan inte doppa tårna i svarta vatten och sen gå och fucking tvätta av dem, man. Mm. Så det är det. Han sitter och försöker vara någon jävla föreläsare och fucking förespråkare för vad då? Han har fucking tjänat pengar på fucking asylsökande... Basically. Okej, okay, ja. Som inte har någonting. Och så har han knullat dem för att tjäna pengar, man. Och han tycker han är fucking cool. Men gå till ditt fucking... Gå runt hans områden där han har haft de där hemmen. Och så ska vi se vad som händer då. Se om folken i Rinkeby tycker han är cool. Tycker han är skön att de hjälpte hans, deras fucking morsor och sådär. Nu är de fucking ungdomar, mannen. Så de som han har fucking hjälpt, va. Så han är skiträdd, man. Han är fucking livrädd den där liran, alltså. Aha. Han är livrädd, man. Han är livrädd. Har ni någon så underliggande, har ni haft någon kontakt med varandra? Någon beef eller jidder? Det där är en lång story, man. Okej. Okay.
Men det spelar ingen roll, man. Ja. Mitt var, min grej står liksom en halv mille. Cash, whatever, bro. That's it, man. Okay. Det är till fucking Jan Emanuel. Ja, det där, det låter som riktiga... Ja, det är... Och det är för att han, alltså, han går runt fucking hela stan här. Börjar göra de här bögintervjuerna med massa olika tattare, liksom. Men aldrig ser man han på stan. Aldrig ser man han någonstans. Mm. Jag träffar många celebs i Sverige. Det är inte fucking riktigt celeb, liksom. Ja. Men du förstår. Jag fattar. Träffa celebs i LA, riktiga celebs. Ja. Kändisar. Ja, det handlar. Och sen i stan så har man aldrig träffat... Jag känner ingen som har träffat Jan Emanuel. Mm-hmm. Och jag har fucking ganska många kontakter. Ja, shit. Ja, jag har ju träffat han. Du har träffat han, men det var ju bara för att han ville fucka dig på en intervju liksom och bli mer känd på whatever. Okej. Okay. På sociala medier och sitta och läsa kommentarerna liksom. Ja, anyway, fucka Jan Emanuel. Ja, vi kan släppa Jan Emanuel ett tag. Ja, vi släpper han tills han ringer dig liksom. Ja. Det hade varit jävligt intressant. När droppar så kommer han ringa. Ja. Kommer bara, fan är det okej, okay, kan du snacka med han? Ja, shit. Ja, det här är content ändå. Så. Men så här. När vi pratade i telefon innan vi gjorde den här grejen. Ja, man. Då nämnde jag kommer inte ihåg vad det var för summa som jag hade kollat upp på internet som var ditt net worth som fanns där. Som Google sa. Det är från 2000, det där är från 2017, man. Och då sa du bara, nej, det är gamla siffror. Ja, man. Vad är ditt officiella net worth nu, vet du? Alltså, fuck, nu när man är i Sverige så är man fattig, man. Så. Man har tagit alla mina pengar, man. Vad fan gör du? Nej, i Sverige. Säg så här. Väldigt förmögen, men inga inkomster. Mm. Så jag har förmögenhet, men jag har inga inkomster alls. Vad menar du med det då? Alltså att... I Sverige så finns det ingen förmögenhetsskatt. Så... Ja. That's it, bro. Ja. Så du... men alltså så här, ja, du, ungefär hur mycket? Alltså så här, det är svårt att räkna eftersom det är, ja. Det är som bitcoin liksom. Man sitter på några bitcoins här och där. Ja. Om man har 100 bitcoins och whatever, förstår du. Man sitter inte och kollar på värde på det. Nej, jag fattar. Utan det är mycket... Till exempel tomt. Jag har en tomt nu som jag säljer för 1,5 miljoner kronor liksom. Mm. Men jag fick den gratis. Okej. Okay. Så bara, what the fuck, man. Ja, någon jävla idiot som ville köpa den. Bara, okej, okay, vi säljer den. Mm. Så det blir mycket sånt. Att man sitter inte och kollar på de sakerna som man har. Vad värdet är. Nej. Speciellt sånt som man inte använder. Nej. Och till exempel de bilarna som jag har i Sverige. Mm. Det var första batchen av bilar som jag skickade. Okay. Jag skickar en Bentley nu. Från Dubai också. Oh, ja, man. Jag kör inte runt i de där bilarna. Alltså. Hur många bilar äger du? Allt som allt. I Sverige 2. Sen, men det är ju för att de är importerade nu. Okay. Så det var vår första test. Liksom, hur man importerar bilar. Mm. Problemet med de där bilarna är att de inte är svensk standard. Liksom. Uh-huh. Så de är amerikanska och sen den andra är från Dubai. Mm. Så de har inte alla rätta ljus och sådär. Liksom. Jag fattar. Så vi ville testa det först innan vi importerar lite dyrare bilarna som har problem med... Skitdyrt till exempel, ja, nu är inte Bentley så dyrt att fixa, men det är dyrt att fixa en Rolls Royce Cullinan till exempel. Mm. Det är dyrt att fixa en Bugatti Chiron till exempel. Mm. Så sådana grejer är dyra, om du förstår mig. Ja. Äger du en Bugatti? Inga kommentarer, man. Absolut inga kommentarer. Som jag sa, jag har min förmögenhet, jag vill inte flasha. Om jag ville flasha så hade jag kört runt i stan med en fucking med Ferrari som jag har här. Ja. Jag har den här, jag kör inte runt med. Är det lite det som du har problem med Jan Emanuel också? Att han kanske åker omkring och flashar? Och... Ja, mannen. Han flashar lista bilar liksom. Okay. Det är han och Jockeboy som sitter och leasar Lambos och tycker det är coolt. Jockeboy också? Kolla om han leasar eller inte. Oh, det är så? Kolla om han leasar eller inte, man. Ja, oh, shit. Fråga han när jag klart han leasar, man. Så du, alltså, vad tycker du om Jockeboy allmänt? Alltså. Det är jättebra att han kan göra en betalning på 30 lax i månaden på en Lambo liksom. Ska man göra vågen eller? Men, du menar... Försök att ta 3 miljoner och casha en Lambo. Ah. Sen kan vi snacka. Okej. Okay. Förstår du, man? Men han har ju... Alltså, så... Han är leasad. Det är en avbetalning. Det är en hyrd fucking bil. Det är som att hyra en fucking bil på Arlanda, man. Det är ingenting. Jag har faktiskt inte koll på situationen, men det kanske är som du säger, jag vet inte. Har du avbetalning på din telefon? Nej, den här är jättebillig, den kostar 2 lax. Men då förstår du, det är samma sak. Ja, det är inte så coolt att du har en fucking iPhone om du är på avbetalning. Men vad, så, du menar att han inte har...
Han har inte fucking deg, mannen. Det är väldigt enkelt. Han går ut och flashar till fjortisar och försöker vara värsta poppiskillen. Och sen, vänta nu så ska du se. Jag tror det är augusti som hans lease avslutas, man. Okej, ja. Du kan fråga han när datumet är. Ja, oh, shit alltså. Ja, då blir det ingen mer lamp. Men det verkar ju ändå, när man kollar på hela grejen, att han har ett stort hus. Ja. Och han har det här... Han har ju en stor YouTube-kanal ändå. Ja, absolut. Men du tycker det är småpengar? Hans omsättning är 10 miljoner per år, man. Kronor. Okej. Okay. Så. Tre tv-shows, YouTube och allting. Det är inte så mycket pengar, man. Så om du vill tjäna pengar så måste du ut från den här YouTube-skiten och allt det där. Ja, det är så. Ja, man. Men du kan bli störst på YouTube bara för skojs skull. Ja. Men du kommer inte tjäna inte fucking miljoner liksom. Nej. Det blir ingen lamm av det här skit. Nej. Kanske. På avbetalning. Ja. Okej alltså. That's it. Om du tjänar deg så måste du... Har du någon... Du måste ut till andra branscher liksom. Har du någon historik med Joakim Lundell? Alltså. Det finns lite grejer med Jockeboy. Mm. Jag skulle kalla han Jockeboy, inte Lundell alltså. Okej. Okay. Hans fake namn som han har tagit. Ja. Från Ulf Lundell. Aha. De hade beef. Ja, jag såg det. Att de hade... Ja, när han bytte namn liksom. Ja. Nej, men alltså Jockeboy, det är en lång historia. Jag kände han innan han var superkänd. Aha. Jag var lite nörd då. Mm. På den där tiden när jag var smal och allt det där liksom. Och ja. Körde... Okej, du kände honom då? Jag kände honom då. Vi snackade på forum. Då var det så här internetforum, det var inte Instagram, det fanns inga de där grejerna. Var han känd då? Han var inte känd, han hade en blogg och jag satt och snackade med han på hans blogg då. Okej. Okay. Så då hade han en blogg där han hade satt fake bajs på hela kroppen liksom. Och han var typ psykiskt sjuk då, så jag körde Dagens Runk då. Ja, just det. Som det hette man. Ja, man. Så det var då vi snackade lite. Okay. Snackade inte om Runk då, men du fattar. Det var ju allt han hade att snacka om. Då. Så... Men sen så kom jag tillbaka till han och ville bli, jag ska inte säga kompis med han, men jag ville ju snacka med han när jag var i Sverige. Uh-huh. Så jag bara, fan jag ringer Jockeboy. Men nu försöker han vara värsta så här. Ja, snacka med min snubbe Daniel här och den här fucking... Så du kände, ja okej, nu försöker han leka lite ball kanske? Försöker leka ball, man. Okay. Han försöker leka ball och det är okej. Okay. Mm. Om man har någonting att leka ball över, då är det lugnt, man. Men du tycker inte han har det? Då är det lugnt. Ja. Är du fucking Dre Low? Så är du Dre Low. Okay, ja. Är du Einar, som jag kallar honom, så är du Einar. That's okay. It. Det är inte Einar, det är Einar nu. Ja, shit. Vad tycker du om Einar? Eller Einar? Fucking dildo i arslet, mannen. Det är det han har fått. Det är det han har fått, mannen. Så, du har sett grejerna, mannen. No comments. Klippa ut det där om du vill, men... Det är liksom... Har man gått till den nivån, då är du... Du har inget filter, alltså. Du är så här. Mannen, om du hade en dildo i arslet, skulle din tjej vara cool med det, eller? Kanske om hon satte den där, men inte om du fick det av fucking 10 snubbar på gatan, man. Ja, alltså, jag säger bara no comment, alltså. Du vill göra låta med han, så du måste vara cool, men... Gör inte det, det kommer sabba för ditt rykte, alltså. Kör med de tunga lirarna, man. Du har fucking Dre Low, det finns... Ja, du gillar Dre Low. Hans lirare, du har Yasin... Du bara kolla de som blev häktade för det där och köra med dem. De kommer ju komma ut snart. Så det är... Du har följt hela den där grejen, eller? Det är klart man har följt allting. Vad tycker du? Vad är dina åsikter om hela härvan? Härvan och härvan. Jag tycker den härva att de blir allmänt åtalade, liksom. Mm. Det är väldigt enkelt. Einar gillade det där. Mm. That's it, mannen. Han gjorde ingen polisrapport från vad jag har förstått. Nej. Så då var han cool med det där. Nils var cool med det. Amen. Uppenbarligen, eller hur? Han var cool med dildon i arslet. Så that's it. The end of story, man. Ja. Men i Sverige så blir det, väcker man allmänt åtal då? För vad, liksom? Mm. För att de hittar någon enkrochattar och grejer. Kom igen, man. Ja, du tycker inte att det... De kommer inte kunna bevisa någonting, du kommer se. Alla de där killarna kommer släppas fria, man. Du tror det? 100%. Mm. Och jag är inte så insatt i den här... Nej, men jag är lite insatt. Inte insatt, men jag är bara från ett utsida perspektiv. Okej, okay. Ja, men... Ja. Intressant, alltså. Nej, men det är många sådana fakes. Det är samma som Grekasso, mannen. Han kom ut och han var så att han var värsta fucking liran och allting. Mm. Och vad hände då? Det blev inga mer intervjuer, va? Det blev ingenting mer som hände. Han gick upp snabbt och sen föll som en fucking pannkaka, mannen. Oh shit, ja. Har du hört någon ny Grekasso-låt? Exakt, man. Så det kommer inte komma några fler låtar från Grekasso, för that's it. Han är inte real. Och det är det jag säger, liksom... Var real.
Och då är du real, inte bara på kameran, utan du är real i fucking livet, man. That's it. Sitt inte och snacka fucking skit och vara tung framför en kamera och låna fucking Jan Emanuels fucking Rolls Royce och bara tja, här är min nya fucking musikvideo. Det finns typ 10 stycken Rolls Royce i Sverige som är reggade, mannen. Ingen som köper det. Så går Nils, fuck, heter han Grönberg eller vad det är. Ja, jag tror det. Ja, jag tror det. Whatever, man. Gå och låna en Rolls Royce för en video, liksom. Cool. Han försöker vara cool. Han rappar att han är cool. Han kastar smuts i ansiktet på folk. Men tog ändå dildon i arslet. Det går inte att komma ifrån, man. Så då är man inte så cool och då har man inte street cred. Och då har man framförallt så har du ingen som backar dig på någonting. And that's it, bro. No. Till och med i Sverige. Och då kan du tänka dig, ta den där attityden till fucking USA där jag har bott i USA. Och försöka vara sån cool. Får en dildo i arslet i USA, man. Det är game over, mannen. Jag måste... Du kan glömma din fucking karriär, mannen. Ja, jag måste faktiskt vara alltså, så här, bara djävulens advokat och säga att så här, man vet ju inte om det faktiskt har hänt någonting. Jag har sett bilderna, man. Och du har sett... Du har inte sett läckta bilderna, eller? Alltså, jag... Googla. Jag har sett några, men jag har inte sett några sådana bilder. Ja, men... okej. Okay, googla då. Finns, allt finns. Han hade... Jag håller mig undan sånt där. Alltså. Ja, jag pallar inte. Det finns på nätet, allt fortfarande. Mm. Ja, det finns, man. Ja, du håller koll på svensk hiphop alltså. Lite nu, senaste året när jag har kommit tillbaka. Alltså. Har du inte tänkt själv på att hoppa in i någon... I hiphop? Men vadå? Med Arnie Stondeminare? Alltså, kom igen. Men Olof K, mannen. Ja, mannen, men det är ingen... Du behöver inte hyra någon Rolls Royce. Streaming, jag vill inte ha någon av de där grejerna. Som sagt, jag är glad med min förmögenhet. Mm. Jag behöver inga inkomster. That's it, mannen. Jag skiter i streaming och fuck allt that shit, man. Har du hört min nya låt med Elvis? Jag hörde den. Jag gillar det. Alltså din autotune, mannen. Det är lite för mycket, eller? Ja, men jag gillade Elvis. Han försöker vara lite uppvuxen och sådär. Mm. Han körde lite... Sen vet jag inte, hans fake joint där, eller vad det var. CBD-olja, eller? Den var lite för fint rullad, mannen. Ja. Så nästa gång får du rulla den själv, mannen. Ja. För ska du röka en joint så rullar du jointen, mannen. Mm. Inte någon fucking pre-rolled. Nej, jag fattar. Ja. Är det någonting du... Ja, vi har lite experience för det. Okay. Jag kör inga grejer, man. Nej, du kör inte, men... Nej, men... Bott i LA, man. Det är ju capital of fucking cannabis. Jag fattar. Ja, men alltså... Ja. Men det var bra. Jag tror på Elvis, alltså. Jag tror han har lite chans, men... Jag vet inte. Han gillar hans beef där. Jag vet inte. Ja, du följde det där dramatet. Fucking over för att du ringde mig, mannen. Kolla din fucking kanal. Det är så här, okej, det finns 6 frågor... Okej, kolla lite där. Okej, sen bara fucking Denise-skiten. Ja. Och sen varit... Bard och Manuel. Ja, du har sett den också. Ja, men Red Bull Originals, det var bra där. Alltså. Det... Mm. Men alltså... Ja, men det är svårt att få det. Synd att du inte fick dem i UK där. Ja, vilka menar du? Red Bull, de har ju gubbar i UK alltså. Okej. Okay. I London där. Mm. Ja. Mm, då borde den ut där alltså. Okej. Okay. Vad fan... De är mycket grejer där. Mm. Ja. Men om jag får fråga dig typ så här, byta ämne då. Vad är det typ dyraste du har köpt? Mm. Fastigheter skulle jag säga. Fastigheter. Ja, det är det dyraste alltså. Massa olika fastigheter. Speciellt i USA, olika hus. Okej. Okay. Ja, det är dyrt alltså. Ja, det är dyrt, det är dyrt alltså. Mm. Ja. Men det är bra investeringar. Jag tjänar pengar på i princip alla av dem. Ja. Mm, mer eller mindre. Ja, det blir så kanske. Om man håller det 3-4-5 år så har det gått upp. Mm. Allt har gått upp nu. Nu är det bara liksom fucking sjukt bra marknad. Vad är det bästa alltså, stället du äger? Jag är ganska missnöjd med allt, mannen. Om man ska vara helt ärlig. Okay. Och det blir så när man har pengar. Liksom. Pengar skapar makt, men det skapar främst problem. Det är det som jag... Utveckla, alltså har du... Nej, det är mycket problem, mannen, för alla vill ju ha den här pengarna. Mm. Så det är som... Ja, jag kan tänka mig det. Alltså. Det var, jag frågade ut på frågan, vad heter det, på Insta. Jag bara, vad ska vi fråga dem? Det var typ hälften som bara, kan du be honom swisha mig 50 lax? Kan du be honom swisha mig? Exakt, men skiter de där idioterna. Men alltså, de som spelar roll är folk som är makthavare och sånt. De vill trycka ner liksom. Och det är samma sak i Sverige såklart. Sen är det många personer i Sverige som kanske har tjänat sina pengar på ett konstigt sätt. Mm. Men i USA så hade jag problem. Det är så? Ja, det var mycket problem då.
Alltså är det folk som vill liksom... Snutarna blir avundsjuka, vad tror du själv, man? Jag hade... Vid mina, när jag blev arresterad för mitt vapenbrott. Jag hade 2 stycken Kalashnikovs under mitt namn. Det var legala vapen. Det var inga problem med mina vapen. Sen hade jag en AR-15 registrerad. Legala vapen. Vem som helst kan köpa vapen i USA. Du får fucking 10-1-2 frågor. Fyller i den där skiten och passerar en background check. Mm. har du en gun liksom. Och du kan köpa på rifles. Så kan du köpa oändligt många. Så du kan köpa hur många Kalashnikovs du vill. Så behöver inte gå till någon lirare i fucking Rinkeby för att köpa en Kalashnikov. Nej. Men jag hade mina kallar och jag hade mina guns och allting var legal. Men det var problemet var att det fanns i systemet. Jag var reggad. Jag hade fina bilar. Annan Ferrari, inte den som ni har sett. Jag hade en 458 Spider. Okay. Och min favorit, en av mina favoritbilar. All time liksom. Vit interiör med blue stitching och vit exteriör. Så hade jag Rolls Royce som ni har sett, samma Rolls Royce. Det var den jag blev arresterad i. Därför har jag bevarat den så att säga. Okej, okay, ja, den är min Al Capone car liksom. Men är det en andra människor som har varit ute efter dig på grund av dina pengar? Nej man, jag har ingen beef på gatan, jag har ingen beef med någon man. Okay. Det är därför för att jag respekterar de personerna man. Ja. Som jag sa, jag har mina egna fucking värdesättningar också man. Mm-hmm. Och det som jag sa till dig, Jan Emanuel, han kan gå och gömma sig i sin garderob liksom. Det är ingen som vill höra hans opinioner. Mm. Och sen samma sak med Einar. Han kan sluta släppa låtar, mannen. Det är ingen som... Han kommer bli inaktuell. Det är... Han gör det bara för att tjäna sina fucking enkeldeg, liksom. Mm. Men han är inte hård, han är inte hardcore. Så släpp fucking bebislåtar, lullabies, liksom. Mm. Och... Du gillar inte Einar, alltså? Klart, det är Einar. Okay. Einar. Nej, jag gillar inte han, man. Jag gillar inte folk som är two-faced. Alltså antingen så är du cool och så kör du din stil och that's it. Men då är du den stilen med dina kompisar, med ditt fucking barn, med din fru, med din familj, med alla. And that's it. Men du, i Sverige så är det mycket så här two-faced shit. Så de är skitschyssta med familj och så vidare och sen är man en annan person där, sen är man en annan person där. Mm. Och det där är fucking horfasoner och det är bögfasoner man. Okay. Du ska vara straight and that's it. Antingen är du straight eller så är du inte fucking straight. Och de här personerna som jag pratar om, de är inte straight, man. Ja, det är äkta, hårda ord. De är inte äkta, man. Och de vet själva att de inte är äkta. Mm. Shit, alltså, du bara avlossar skott mot folk, alltså. Skott och skott, det är fucking välförtjänta. Det är inte ens ett skott, det är ju fucking faktum, man. Mm. Du är inte PK överhuvudtaget, alltså. Inte med svensk standard, men med USA så är det lugnt. I USA så har man fucking yttrandefrihet i alla fall. Så, ja. Säga vad du vill, man. Ja, alltså du är väldigt intressant måste jag säga ändå. Alltså, att det är ingen annan som skulle sitta här och säga de här grejerna. Nej, för om Jan Emanuel säger det så förlorar han sina kontrakt med svenska staten. Mm. Jag har inga kontrakt med svenska staten. Om fucking Nils skulle sitta här och snacka så här så skulle han förlora sitt fucking skivbolagskontrakt, man. Ja, det... Jag har ingenting att förlora, man. Vad ska jag förlora? Jag har inga fucking kontrakt, jag har ingen... Inga inkomster, mannen. Jag är en fucking luffare, man. Förstår du? Jag har förmögenhet, men ingen inkomst. Men så här, att ha så mycket pengar... Förmögenhet är bra. Förmögenhet. Ja. Har det gjort dig lycklig? Jag skulle säga 100%. Okej. Okay. Absolut, man. Det är inte det svaret man förväntar sig egentligen. Men... Nej, det är 100%, man. Ja. Alla andra som snackar skit att det inte är fint, det där, det är bullshit, man. Mm. Vi körde nyligen med gubbar. Då hyr vi ut hela fucking restaurangen om vi vill, man. Mm. That's it. Ja, vi vill inte se andra fucking idioter där. Då gör vi det. Ja. Så det, man kan skapa glädje och lycka med pengar. Alla som säger annorlunda, okej. De är fattiga, man. That's it, man. För det är så enkelt är det. Sen så kanske det finns de som är rika och fucking olyckliga med sina pengar. Men då kan de ge bort dem skiten, man. Mm. Varsågod om du är så fucking olycklig, ge bort det då. Ja, men det är de inte. Så det är bullshit, man. Det där är bara sånt som de säger på TV. Det är fucking propaganda, man. Mm. I Sverige är fucking en av enda länderna i världen där det fortfarande finns fucking propaganda, man. Ja, det är sant. Ja, alltså. Bara kolla runt omkring. Kolla lite. Gå till USA och åk dit en månad. Kolla reklamen där. Och sen kom tillbaka och kolla vad svenskarna pumpar ut för reklam. Ja, det är det man kanske... Mycket bullshit, man. Du blir fucking hjärntvättad, man.
Va? Tycker du själv att det är bra här eller? Fucking Sverige, det är sjukt kallt. Du betalar all din inkomst, om du har inkomst, i skatt mer eller mindre. Mm. Och sen så får du i princip ingen benefit för det. Nej, det är sant alltså. Det är faktiskt väldigt sant egentligen. På tal om propaganda och Sverige och sådär, vad tycker du om svensk politik överlag? Fucking skämt, mannen. Kom igen, mannen. Om... Ebba Busch Thor som snor hus från en fucking, vad heter han, en gammal gubben där. Hon är kristdemokrat, man. Ja, exakt. Det är two-faced shit, man. Mm. Om du är så fucking kristen, vad håller du på med, man? Snor ett fucking hus för att tjäna 500 000 så går hon och fucking knullar en senil gubbe som inte fattar ett fucking skit av vad han skriver på, liksom. Vem är du, menar jag? Har inte ens... Du har inte hört om nyheterna? Oskar har hört om det här. Nej, fuck det. Vem är hon här? Okej. Du får göra research, man. Ja, jag måste... Fråga om politik, du känner inte ens till. Ebba Busch Thor-grejen, det är en stor skandal, man. Okej, okay. Ja, jag måste kolla upp det, alltså. Ja. Det gäller att hålla koll. Ja. Nej, men det är mycket sånt i Sverige, det är two-faced shit, alltså. Ja. Folk är two-faced. Om du skulle identifiera dig mest med något parti, vilket skulle det vara? Inget i Sverige. Kalle Anka-partiet. Okej. Okay. 200 röster. That's it. Okay. Det är ett fucking skämt, alltså. Det finns inga partier som... Först och främst, alla är fucking mot mitten. Mm. Alla är same bullshit, mer eller mindre. Mm. Sverigedemokraterna som försöker vara extrema, de är inte extrema ett dugg. Nej. Så det är liksom... Ja, det är alltså... Moderaterna och sossarna var fuck i skillnaden, liksom. Moderaterna bara, nej men Stefan Löfven, du kan köra 4 år till, liksom, det är lugnt. Ja. Vad är det där för bullshit? Det är sant. Men varför är det lugnt då? Som de är alla kompisar, man. Vad fuck tror du? Ja. De sitter på samma fucking möten, i samma utskott. Vad är det här för jävla bullshit-system, man? Ja, i och för sig alltså. Det finns ingen styrande i Sverige, man. Så det är bara lallare som sitter där och bestämmer. That's it. Ja. Och de är alla samma grupp. Det är som att ha gruppmöten i Sverige. Nu ska vi ha ett gruppmöte. Och då är alla partierna där. Och så kommer de överens anyway. Folk som tror på fucking Illuminati och shit. Det här är ju fucking Illuminati number one, liksom. Ja. USA är real deal. Där har du fucking crazy Donald Trump och så vidare. Ja. Här i Sverige så är det bara grupper av människor som sitter och gaggar ihop sig och bestämmer allt. Ja. Är det demokrati eller? Nej, alltså... Du röstar på ett parti och sen så gör de ändå inte det som de har sagt att de ska göra. Ja, det är faktiskt... Så... Är det demokrati? Man borde ju ha någon typ av lag på att de faktiskt ska göra det de säger att de ska göra. Det är ingen som gör det som de säger att de ska göra. Och sen ändå så har du röstat på det och så Sverige har en fucking minoritetsregering, man. 39%. Vet du vilken som hade... Vet du hur de började med minoritetsregering? En av de första. NSDAP, man. Vet du vad det är? Nej. Adolf Hitlers parti. Han började som minoritetsregering. Så han frågar den här fucking... Reichsmarschan här, Otto Wernbeer, vad det fucking hette. Fråga, kan jag ta över, liksom? Mm. Samma som Stefan Löfven. Ja, men du har inte fått 50%, gubben. Nej, det är det alltså. Men vi kan ge dig makten. Mm. Välkommen till Sverige. Det är ju samma nivå, man. Hur fuck kan man ha ett parti som är först och främst inte ett parti, de och sina tre samarbetskamrater. Mm. Och så har de 39%, bara, hur kan det styra, liksom? Ja, det är lite konstigt alltså. Men alltså om du... Har inte du... Alltså du har ju mycket pengar. Sen vet jag inte om det... Alltså det gör ju inte att man automatiskt får en karriär inom politiken. Men... Jag vill inte bli nästa Jan Emanuel, man. Nej, inte. Skiter du där, man? Ja, du skiter i politiken. Politiken, vad ska jag göra med det där? Sitta i riksdag, bli riksdagsledamot liksom. För vadå, man? Man kommer inte göra någon skillnad, man. Du kommer inte göra någon skillnad anyway. Ska jag sitta med de här jävla idioterna på gruppmöten och snacka eller? Ja, det... Ja. Få fucking komma in på en inbjudan till ett gruppmöte, liksom. Kom igen, man. Det där är larvigt, alltså. Ja. Men vad tror du hade behövts för att styra upp Sverige just nu? Kungen skulle göra ett bättre jobb, man. Om vi säger så. Kungen skulle fucking göra ett bättre jobb, alltså. Ja. Det är mycket problem i Sverige. Det är folk som inte förstår det. Men det är därför du har alla problem. Kolla själv, liksom. Högsta kriminaliteten någonsin. Ja. Och folk är mest missnöjda. Och hur många problem som helst. Och det finns ingen lösning på någonting. Nej. Och sen såklart då, typiskt svensk stil, så har du också highest government spending. Mm. Man sitter här och snackar skit om USA som spenderar för mycket pengar. Kolla Sverige då, man. Ja, det är det alltså. Det spenderas jättemycket pengar. Utan att göra någon research. Får jag fråga en helt annan fråga? Ja, kör på. Är det sant att du har stämt Elon Musk? Såklart, det är gamla nyheter, man. Alltså, men Elon Musk har tweetat om oss också. Ja, är det sant? Jag har inte sett hans tweet än. Vad sa? Han tweetade. Det är bara googla Mr. Escobar
Elon Musk alltså. Världens rikaste man, man. Men vad är ert jidder alltså? Nej, det var väl en eldkastare alltså. Jaha. Här, så folk som inte tror det. Där är Elon Musk official Twitter alltså. Snarare flyr inte vår mistress. Men alltså, det var när vi hade beef alltså. Vadå, ägde ni den här eldkastaren eller hade ni... Ja, det var en av våra grejer som vi hade gjort. Vi hade utvecklat 2017 va. Aha. Det var innan han... Och sen kopierade han vårt koncept liksom. Vi snackade med en av hans ingenjörer. De kom över till Colombia. Vi pratade med hans ingenjör. Och sen så gjorde de det. Jävlar. Vann ni stämningen eller? Nej, det är fortfarande pågående just nu. Okej. Okay. Det är en beef liksom. Ja, jag fattar. Shit. Det är en real beef. Ja. Så vi beefar med världens rikaste man liksom. Och han har svarat på sin officiella Twitter som du ser. Vad tror du om att han... Tror han kommer komma till Mars? Tror han kommer lyckas med att åka? Kanske i sin hjärna, man. Mm. Du måste förstå att först och främst... Kinas regering... 5 år sedan släppte en video och sa att de hade landat på månen. Mm. Googla den. Ja, de har raderat alla... Det är sant, de har raderat alla spår från internet nästan. Det går att hitta fortfarande. Ja, men det var ett litet problem. Det kom en liten vattenbubbla från munnen där. Ja, det har jag sett faktiskt. Jag har sett den där grejen. Ja. Det är ju faktiskt sant att många har fejkat. Och... Ja, många fejkar. Så varför skulle Kinas myndighet då fejka till det? Mm. Tror inte de har pengar att komma till månen? Mm. Det får på grund av att det finns... som kallas radiation belt. Mm. Utanför. Jag glömt vad det heter. Van Hellen eller sånt. Ja. Ja, så att man kan inte komma förbi där eller? Inte som en människa i alla fall. Nej. Så, that's it bro. Det finns inga ja eller nej eller kanske. Ja. Allt det här är lull liksom. Ja. Kolla nu från den som de säger på Mars då. Whatever, att det har varit, att man flyger en drönare. Ja. På Mars liksom. Det ser ut som en fucking jävla skitgrej, man. Kom igen, mannen. Du tror inte på det? Du tror att... Mannen, kolla på fucking drönaren, mannen. Du kan göra en bättre grej på TikTok just nu. Ja, jag måste faktiskt... Vad fuck är 4K, var är 4K-footage av allt det här liksom? Ja. Jag är skeptisk till det där också faktiskt. Alltså... Kolla själv, det ser ut som en liten grej som man bara har gjort typ i sin fucking vardagsrum, mannen. Ja. Och det här är NASA, världens största grej. Men om du verkligen tror på någon av de här grejerna, ja, då ska du kolla på killen Mark Rober. Okay. Han är en NASA-ingenjör. Ja. Och så kollar du hans video när han jobbade på den här rovern som är på Mars. Mm. Han har gjort en vlogg när han går in till kontoret där de har byggt den där apparaten. Och då kommer du se att det ser ut ungefär som ett fucking garage i USA. Mm. Och det här är NASAs kontor. Så tror du på det där själv? Det är upp till dig, mannen. Det är upp till dig. Om du tror på det. Det är folk som tror på jultomten. Det finns folk som tror på allt möjligt alltså. Men tror du själv att de bygger fucking såna här maskiner i någon jävla CP-kontor liksom? Det är ju alltså... Det går inte. Det går inte att komma till Mars, man. Det går inte att komma till fucking månen, man. Nej. Jag tror inte på någon av de där grejerna. Nej. 100%. Ja, det jag kan tycka är konstigt är att de lyckades åka till månen... 1960-tal liksom. Exakt. Och det är så... Aldrig åkt tillbaka. Det är det. Ja, vi har ju mycket pengar som helst nu. Vi ska inte åka tillbaka dit. Ja, det är konstigt faktiskt. För du som har så här mycket pengar, du alltså, jag vet inte. Tror du att han bara gör det för en så här marknadsföringsgrej eller tror du att han gör det? Elon Musk. Han är fucking troll, mannen. Mm. Allt han säger är skit. Mm. Han trollar oss, vi trollar han. Han trollar hela fucking världen på bullshit. Mm. Sen så lyckas han på vissa grejer, absolut, men det är efter att han har fått sjukt stora investeringar från vad då? Från Kina. That's it, man. Han är en Kina ploy liksom, en Kina fucking plant. Mm. Som en industry plant fast han är en Kina plant. Så kinesiska myndigheterna, de gör mycket sånt där. Jag vill inte prata för mycket om det, men... Mm. De äger halva Las Vegas och så är det... Bara googla själv så ser du. Det är mycket Kina ägda grejer. Alltså, det här för er ute... Ingen annan i Sverige pratar om de här grejerna, alltså. Nej, folk vågar inte snacka om någonting. Mm. Det är det som är grejen. Vad ska du sitta och prata med Jan Emanuel? Hur blir man en företagare? Kom igen, mannen. Du har fått fucking pengar från svenska staten, mannen. Sluta lek, liksom. Han vet ingenting, man. Han har fått kontrakter för att han kände någon jävla kärring i utskottet. Och vet du hur då? Jävsituation heter det. Mm, vad förklara. Han visste vad buden var ungefär. Eftersom han var en politiker. Så la han lite lägre då för de här buden. Och så tog han lite steg från Bert Karlsson istället. Mm. Så Bert Karlsson gick ner och upp kom Jan Emanuel. Mm. Så om du vill verkligen intervjua Bert Karlsson, man. Ja, jag har funderat på det faktiskt. Ta Bert Karlsson alltså. Och fråga honom om Jan Emanuel.
Ja, det ska fan göra alltså. Alltså, du har stämt Netflix också. 100%. Vi har vunnit mot Netflix. Vi stämde det. Det var en lång historia, men det var en kille som blev klippt i Mexiko och sen så flikade de med oss. Carlos Munoz Portal. Mm-hmm. Så, men det hade ingenting med oss att göra. Men vi fick pengar en månad senare. Så, that's it. Men i CNN då så pekar de ut oss att vi skulle ha klippt den här killen för Netflix. Och det är absolut inte så. Vi behöver inte klippa folk för att få fram ett budskap. Liksom. Utan Pablo har redan skött det där förut. Det är tillräckligt seriöst om vi kontaktar en person och frågar lite snällt liksom, var är våra pengar? Och det brukar räcka. Och gör inte det så tar vi till en stämning. Nivå liksom. Alltså, det är ju många som undrar, alltså, är du kriminell på något sätt? Inte jag, men jag känner ganska många kriminella. Ja. Så. Men jag är ju inte dömd för någonting. Nej. Så that's it, bro. Men jag har ju varit anklagad för jättemånga grejer. Ja. Men det är inte dömd liksom. Nej, det är inte dömd. Men alltså, skulle du säga... Suttit häktad lite här och där liksom. Är du en... Alltså, är du en scammer på något sätt? Absolut inte. Men en risktagare, skulle jag säga. Risktagare? Ta mycket risk. Ja. Så. Risk, reward. Ja. Om du tjänar pengar måste du ta risk, liksom. Ja. Men skulle du säga att den rätta vägen, om man vill tjäna pengar, är att vara ärlig? Först och främst, om man tänker på hur kan jag tjäna pengar, då kan du bara glömma, då är ingen chans, man. Alla som skriver mig på fucking Twitter och allting. Åh, tjena brorsan, hur kan jag tjäna? Du har noll chans. Okej, förklara. Du har ingen chans, man. That's it. Du behöver inte förklara någonting. De där kan du bara radera. Det är bara delete, that's it. Control, alt, delete. Du måste börja med någonting som du gillar. Och därför är det bra med dig. Du har börjat med din musik. Jag har gjort lite research i alla fall med Red Bull. Jag såg det där. Men du har ju ett intresse där. Och det är det som folk inte fattar, att det här är mitt intresse. Jag tycker om det jag gör. Ja. Så därför känns det inte som ett jobb. Och det är det viktigaste. Att börja där liksom. Mm, annars kommer du inte kunna göra det varje dag hela tiden. Nej, det måste vara någonting man brinner för. Ja, någonting som man gillar. Ja. Du behöver inte brinna för det, men du behöver bara gilla det lite liksom. Sen så är det bra om du gillar någonting som man kan tjäna pengar på. Istället för musik. Ja, i Sverige. Förstår du vad det? Försöka ändra dina intressen till någonting. Och då är det bara att kolla. Kolla på fucking... De rikaste personerna liksom. Ja. Vad har de gjort? Och det var det jag gjorde. Och då ledde det ledde mig på något sätt till världens rikaste kriminella genom tiderna. Ja. Och nu är jag chef för hans bolag. Så det gick ganska bra om man har fokus. Ja. Eller har fokus liksom. Men alltså okej, okay, så här. Om du skulle säga, vad är den första startpunkten där du var så här, wow, här fick jag jättemycket pengar. Eller så här började jag tjäna jävligt mycket. Det blev min låneverksamhet alltså. Ja, låneverksamheten. Ja. Berätta lite om... Vi gav ut privata lån mot fastigheter i USA. Okej. Okay. Så that's it. Stress. Hur kom du på den grejen? Hur kom du in i den Förstår du varför man behövde en Kalashnikov? Mm. Folk blev inte så glada när de förlorade sitt hus, man. Nej, aha, ja, det är så. Ja, det var så. Ja. Så men du, alltså... Det var så det var. Det var exakt så det var, man. Men hur kom du in på den banan? Att du började säga, jag ska göra en låneverksamhet. Det är en väldigt lång historia. Ja. Upp till det. Ja. Men det är därför jag säger att du måste bränna på horor liksom. Så att du kommer ur fokuset som du har just nu. För du tänker bara inom den här cirkeln liksom. Mm. Jag säger till dig nu, flytta till Mexiko. Mm. Då kommer bara, mannen, varför ska jag flytta till Mexiko? Mm. Exakt, då kommer du inte lyckas, man. Mm. Flytta till Mexiko. Mexiko just nu är ett av de emerging markets. Mm. Emerging market, man. That's it. Du måste vara där det händer grejer. Det var därför jag flyttade till USA. Det händer grejer i USA. Sen gillade jag inte USA för jag tjänade inte så mycket pengar där. Och då är det fucking Colombia, man. Mm. Go to an emerging market. Okay. Dubai var bra. Det var bra innan Burj Khalifa. Ja. Jag var där innan Burj Khalifa. Precis innan. Okay. Sen var jag även där när Burj Khalifa kom. Sen fixade jag min lägenhet i Burj Khalifa. Men det var en emerging market. Nu är det inte det längre. Mm-hmm. Du måste söka dig till emerging markets. Och hur vet man vad som är emerging markets? Taiwan, man. Taiwan är bra. Taiwan är bra eftersom de håller på att bli övertagna av Kina. Mm-hmm. Ingen som vill vara i Taiwan. Karl Levander åker till fucking Taiwan. That's it, man. Så blir du fucking riskungen i Taiwan, man. Förstår du? Men det är det. Du måste hitta marknaderna. Du kommer aldrig komma på någonting bra i Sverige. Mm. Det finns för många som har tänkt för mycket grejer.
folk som har politiska connections som kan få alla de här kontrakten som du aldrig kan få. Mm. Så skit i det. Du har ingen chans här. Tänk på någon skräpmarknad där folk inte har tänkt så mycket på sofistikerade grejer. Mm. Third world countries, emerging markets. Och flytta dit och bo där. Och tjäna pengar där. Från scratch. Lär dig hur systemet funkar. Och det är det jag har gjort och det är det folk inte fattar. Jag har bara flyttat till USA randomly. Mm. Och lyckades tjäna pengar efter 1,5 år av inte att tjäna pengar. Och det var att lära känna landet, hur det funkar, vad som inte funkar. Mm. Och alla mina affärsidéer som jag hade när jag var 17, som jag trodde jag var smart och så vidare. Mm. Det funkar ju inte i USA någon av de där grejerna. Nej. Så då kom du på någonting nytt där, eller? Exakt, man utvecklades som person. Mm. Och det är det, sitter och tänker på hur du ska tjäna pengar, då är det fel. Man ska bara göra... Dra till Mexiko, man. Varsågod, jag hade rätt i ett fucking val. Dra till fucking Mexiko. Mm. Det är en huge fucking market, man. Huge. Det är så. Men vad ska man göra när man väl är där? Jag tror att de det är det du får fatta när du är fucking Mexiko, mannen. Du kommer inte fatta det härifrån. Nej. Du kommer inte kunna sitta och göra en fucking plan och Excel-spreadsheet. Utan du drar till en marknad och så bor du där. Och så figure it out, man. Mm. That's it, bro. Och om du inte gör det, då kommer du aldrig tjäna pengar. Ja. Men i Sverige så har du 0% chans. Och det är fucking folk är fattiga, mannen. Det är därför jag körde den här Swish-kampanjen. Jag bara, fuck man, folk är så fucking fattiga. De är skitglada över att få några fucking 100 lappar, mannen. Folk skickar med, fan jag har 0 kronor på kontot. Jag har barn, jag är fucking speltorsk, jag är kasinotorsk. Jag ska göra självmord. Folk skickar med allt sånt där jävla fucking skit liksom. Mm. Och det är över några 100 lappar, mannen. Ja, det är den alltså. Välkommen till Sverige, man. Folk är fucking deprimerade, sitter hemma och redo att klippa sig själv liksom. Mm. Så vill du ha det som din framtid? Ja. Mm. Eller vill du bli fucking Mexican kingpin av, inte av droger, av något annat då, såklart, men du fattar. Någon fucking grej i Mexiko som du får hitta själv i Mexiko. Ja. Jag vet inte vad som finns i Mexiko, men jag vet att det är en av... Emerging markets. Emerging markets, det är en av de största växande markets. Du kan ta ett koncept som funkar i Sverige till Mexiko, till exempel. Okej, ja, jag fattar grejen. Men du får tänka då, vad finns det för Sverige som har funkat bra? Ja. Och så gör du samma skit i Mexiko. För det finns inte i Mexiko. Det är nog smart alltså. Det, ja. Du måste connecta någonting, du måste göra någonting. Ja. Men för att göra det så måste du röra på arslet, man. Och det är det som jag gör. Ja. Okej. Okay. Idag är jag fucking... Igår var jag i Marbella. Förra veckan var jag i Zürich, Schweiz. Ja. Och veckan innan dess så var jag i Beverly Hills, man. Ja. Man åker dit pengarna finns. Mm-hmm. That's it. Och nu är det Ryssland på lördag. Ja. 2 dagar i Sverige och sen Ryssland. Varför spenderar jag inte mer än 2 dagar i Sverige? Varför då? Jag ska träffa dig, göra den här fucking intervjun. Imorgon är det intervju med Expressen, that's it. Mm. Och sen måste jag hämta mitt pass här, that's it. Annars skulle jag aldrig åka hit. Det finns ingenting. Det finns inga sätt som du kan tjäna pengar på i Sverige. På ett enkelt sätt, om vi säger så. Mm. Men det är klart, om du har kontakter... Du kan köra en Jan Emanuel, du kan göra government shit liksom. Mm. Men det är tråkigt. Okej, alltså ja, det, du borde göra så här, alltså förklara för folk hur man gör de här grejerna. Jag har precis förklarat. Det är inga mer förklaringar, dra till Mexiko och sen hör av dig liksom. Men hör av dig när du har tjänat pengar, jag vill inte guida någon. Okej, ja jag fattar. Okej, låt mig byta ämne helt igen. Kör på. Vilken intervju gillade du mest av Anis och dialogiskt intervju? Jag skulle säga dialogiskt, för jag gillar killarna bakom. Yeah. Alltså problemet med Anis, först och främst, jag såg inte den här intervjun. Yeah. Han hade ju filmat mig med någon sån här fisk-fucking-kamera eller vad det är. Yeah. Fisheye-kamera. Ja, min hand var ju såhär dubbelt så stor på höger sida liksom. Men sen så såg inte jag hur Anis såg ut och hur han kollade på mig. Och det var jävligt, jag ska inte säga störande, för jag blev inte störd av fucking Anis. Jag skiter fullständigt i vad han gör, man. Yeah. Men han var cool först liksom, förstår du, man. Anis Demina var cool först. Mm. Men sen var han inte så cool längre. Mm. Efter intervjun liksom. Ja, det är så. Så han ville verkligen få till. Jag träffade han först randomly. Jag gav han en lur. Mm. En telefon. Jag gav han lite grejer. Mm. Vi filmade han för SVT. Och han var cool. Han verkar skitschysst. Mm. Men sen så ville inte jag göra någon intervju med honom egentligen. Nej. Så han fortsatte att ringa mig. Han bombade mig. Mm. Han gjorde 3 videos innan jag ens gjorde en video med. Mm. Om hur man försökte nå mig och allt möjligt. Ja, just det. Ja, det gjorde han själv. Så... Sen satt jag i Marbella och han bara ringde och sa, fan, jag vill verkligen ha en intervju. Jag bara, okej, man, vi kör. That's it. Och då körde vi. Mm.
Men fan, jag visste inte att han skulle göra sina fucking ansiktsuttryck och, ja, och stå han... där. Ja, kom igen mannen, det är disrespect liksom. Ja. Så jag sa till honom, vi kör en follow-up. Jag sa, vi gör en follow-up efter det här. Ja. Och han skulle ha lagt in så här Ferrari och allt det där på den där. Han lade inte in någonting på den där intervjun. Så sen vill han inte göra en follow-up efter det och that's it. Det är samma där, det är mycket two-face liksom. Mm. När de har fått vad de vill ha, när du får dina fucking views på den här skiten, sen hör du inte av dig, man. Förstår du? Du måste höra av dig, man. Ja, jag kommer höra av mig. Vi kan göra lätt en part 2. Nu kanske inte jag vill att du hör av dig, men du fattar väl. Nej, men om jag hör av mig till dig så måste du fucking höra av dig tillbaka. Jag har fått dem här, så jag glömmer. Ja, du har lite på här, man. Det är lugnt. Nej, men du fattar liksom att om jag hör av mig och bara, tjena, Kalle Levander, jag är fucking i stan. Var är du? Nej, jag är upptagen. Jag kör Let's Dance nu. Och gör du det nu, eller? Kom igen, mannen. Sitt inte och lek fucking upptagen, liksom. Nej, jag fattar. Och det är det som är problemet, tyvärr. Alltså, Anis, fucking, jag vet inte, mannen. Det är disrespect, alltså. Ja. Det är disrespect på hög nivå på de där lirarna. Och det är därför kanaler som Dialogiskt och du kommer stiga, för det är inte disrespect där. Ja. Kärlek alltså, ja, jag kommer inte disrespekta det, ska jag säga. Ja, det handlar om, det är basic shit liksom. Ja. Och speciellt efter den videon som han la ut. För vi hade filmat i 2-3 timmar och sen la han ut någon sån här skitvideo liksom. Dialogiskt var coola, de lät mig kolla innan också. Ja, det är så, ja, men du kan få kolla på min också. Nej, jag skiter i det, mannen, men du förstår. Nu ser jag att du inte fucking glor, nu ser jag det i ansiktet. Jag satt inte med han i ansiktet liksom. Jag såg inte att han fucking glodde in i kameran som en jävla idiot liksom. Ja, jag fattar. Förstår du? Och sen tar han inte mina samtal efter. Han fucking bombade mig för han ville ha sin intervju, för alla fucking skrev till han. Alla kommenterade till han. Han fick massa engagemang. Ja. Och sen så fort efter intervjun så droppade han mig som en fucking jävla fitta som han har knullat, mannen. Förstår du, mannen? Ja, jävlar. Ja, det är så det känns alltså. Men det är okej, mannen. Hans liv kommer gå åt helvete anyway. Så för hans själv, på grund av det beteendet. Ja. När du är two-faced, då är du two-faced. Okej, okay, så man måste... Du håller principen, man ska vara... Du ska hålla dina principer. Han säger ena dagen att han älskar sin flickvän som han nu är kär as fuck. Okej, okay. Watch out, bro. He's two-faced motherfucker, man. He's a two-faced motherfucker. Och då går du inte att lita på den personen. Vad han än säger så går du inte att lita på den personen. Och det är det viktigaste om du gör business. Det är en sak jag kan säga. Var inte fucking two-faced. Om du säger att du ska vara där, du ska göra den där grejen, då gör den fucking grejen, mannen, that's it. Mm. Om du säger att du är en snäll person, då är du en snäll person. Om du säger att du är en dålig person, då är du en dålig person. Kör din linje, and that's it. Okay. Sitt inte och anpassa dig för den personen som du träffar. Du är den du är, that's it, bro. Ja. Och om du kör på den linjen, om du har laserfokus och inte anpassar dig efter familj, flickvän, tjejer, killar, kompisar. Fuck all that shit, bro. Du kör ditt race. Om de inte gillar det, du kommer hitta nya kompisar. Du kommer hitta nya brudar. Allt det där är enkelt. Dime a dozen, man. Som man säger i USA. Så det är bara att krossa och köra på, liksom. Okay. Så om du ska bo i fucking Mexiko. Kalle Levander. Som ska ta över fucking kolonisera Mexiko här. Då gör du den grejen, liksom. Hardcore. Hardcore, man. Och då gör du det tills det är klart. Hjälper du mig om jag taggar till Mexiko? Det är du som ska ta över Mexiko, inte jag, man. Ja, men jag fattar vad du menar alltså. Det är... Men du kommer inte ta över ett skit i Sverige, hvis det är så. Mm. Du har tur om du blir halvkändis här. Du har tur om du blir helkändis. Mm. Om du blir fucking extra Jockeboy liksom. Bara, wow, mannen, du får en egen show liksom. Wow, vad roligt. Mm. Folk vill filma Carl Evander som går på stan. Men du vet själv, mannen, innerst inne att det där är bullshit liksom. Mm. Om du vill ha riktig deg, då måste du göra någonting som är extremt. Mm. Ja. Eller så kan du bli en bankir. Mm. Eller en advokat, kanske, i Sverige. Mm. Men om du ska göra någonting extremt så måste du bort från Sverige. Alltså. Mm. Okay, det är my advice. Mm. Vad tycker du om skatten här i Sverige? Tycker skatten är bra för de som betalar? Mm. That's it. Okay. Jan Emanuel betalar inte så mycket skatt. Nej. Alla hans bolag går med förlust. Mm. En dålig vinst på dem. Konstigt. Mm. Konstigt, mycket konstigt. Du, alltså, okej. Okay, jag noterar att du är väldigt så här
kompetitiv. Eller vad kallas det på svenska? Alltså, det är du som kör intervjun, mannen. Ja, men alltså, det, men du, har, du verkligen går in i folk, höger och vänster. Alltså, går in i folk som förtjänar, man. Mm. Det, that's it. Som sagt, jag har ingen problem. Och det är det som är grejen. Jag är inte en fucking internet gangster. Mm. Jag är inte ett internet troll. Jag sitter inte på Flashback och skriver skit, man. Mm. Kom och snacka här då. Varsågod. Du kan ringa han nu. Mm. Jag kan prata exakt likadant med han. Jag skiter fullständigt i dem där. Det hade varit jävligt alltså, coolt. Det är därför jag sa till dig, konfrontera. Vi kör en konfronteringsvideo. Filma han så kommer in sista 5 minuterna, man. That's it. Men de som sitter på sin fucking Instagram live. Ja. Blir bannad från Instagram. Ja, då har blivit bannad från Instagram. Ja, det var artiklar på det. Fucking på Breakit. Inte en känd grej, man. Okej, vad hände? Alltså... Ja, jag ska visa dig. Du kan läsa det själv, man. Här är anledningen. Du kan läsa den här. Support for a violent and or criminal organization or group. Okej. Okej. Så det är för... Så är vi en violent criminal group eller organization? Det är upp till dig. Men enligt Instagram så är vi det, man. Det är så pass. Alltså att... Du ser proof black and white, bro. Det är min fucking e-mail från Instagram. Support for a violent and or... criminal organization or group. Huh. Vilken grupp är det liksom? Ja, det är Escobar Inc. som de syftar på då, eller? I don't know, bro. Vi är inte kriminella här, så. Jag har ingen aning om vad de snackar om. Ja, alltså, ja. Intressant. Ja. Du är väldigt alltså, intressant karaktär. Men det är det som är grejen med Jocke Boy då. Han sitter i sin Lambo eller whatever och kör en Instagram live liksom. Cool, mannen. Wow. Ska man göra vågen eller? De där är internetgangsters, mannen. Det är internettroll. Och alla fjortisarna ser upp till dem för att de har gjort vad då? Köpt en Louis Vuitton-väska liksom. Kom igen, man. Förstår du? Det där är inte äkta, man. Det där är inte äkta. Du har mer pengar än vad de har. Först och främst, jag tror inte ens de har pengar. Uh-huh. Börja där med dem. Om vi snackar de personer. Uh-huh. De har inte pengar. Du menar, men vad menar du? Jag kommer inte, jämföra mig med någon av svenska influencers. Nej. Som behöver vara på tv-shows och allting för att tjäna pengar liksom. Sitter på Instagram live, man. Kom igen, man. Det där är inte seriöst alltså. Mm. Det där är inte seriöst. Sen med svenska mått, jättebra. Mm. Men men i Olofs mått så är det inte. Man, vi kör amerikanska mått. Uff. Mm. Inte det där liksom. Nej. Som jag sa, vi har dollar i Sverige. Kollar vi i Sverige, vi har dollar. Ja, om du ska växla den där skiten så kommer de ta... Det är svårt ens att ha dollar i Sverige. Ja. Ja. Nej, men det är ju alltså... Ja, det här är för er som inte tror på det. Alltså. Det är ju... Det är äkta dollar. Det är äkta. Alltså. Det är bara att kolla. Alltså. Det är... Centralbank och skit och allting. Ja. Det är fan sjukt. Alltså. Stämplat och klart. Vartifrån får du din alltså, största inkomst just nu? Alltså, vad är det? Jag har ingen inkomst. Du har ingen inkomstkälla? Just nu. Ingen inkomstkälla alls. Fattig luffare, man. Inga inkomster. Bara förmögenhet. Inga inkomster. Okej, så du bara softar. Och du har inga planer på att göra någonting? Jag softar, jag chillar. Jag behöver inga inkomster. Jag är glad. Mm. Tänker inte söka jobb på Arbetsförmedlingen, mannen. Men jag förstår. Men det är, som jag sa det i någon intervju. Jag är fucking arbetslös, man. Så vad har du för planer då? Alltså... Jag jobbar ju för Escobar Inc. Men jag har inga inkomster. Mm. Ja, men hur är det? Okej, du är vd för Escobar Inc. Exakt. Vad gör du där då? Worldwide, inte någon fucking svensk bolag. Liksom. Nej. Vad gör du där alltså? Hur ser en liksom, arbetsdag ut? Alltså... Det är mycket, vi åker runt mycket alltså. Ja. Det är mycket travel. Det är mycket att vi åker runt till olika länder. Som jag sa till dig, vi var precis i LA. Ja. Zürich. Marbella. Ja. Stockholm. Ryssland. Allt det där är på en månad liksom. Ja. Och det är för att göra deals. Deals som är bra för Pablo Escobar. Och är det fuffelsgrejer eller är det... Vad menar du med fuffelsgrejer? Jag jobbar för den mest kriminella mannen i historien. Ja. Och vi gör hans business. Mm. Ja, jag fattar. Om du tycker det är fuffelgrejer så det är din egen opinion liksom. Mm. Men ja, alltså... Det... Ja. Jobba med Pablo Escobar. Det är ganska konkret liksom, ja. Eller hur?
Det är ett universum i sig liksom. Ja, David kom med sina frågor där till slut. Vad konkret gör du när du jobbar åt Pablo Escobar? Mm, ja. För Pablo Escobars bästa intressen om vi säger så. Mm. Så det är det. Vi värnar om Pablo Escobar. Jag kan fråga igen, specifikt. Vad är för deals ni har med olika företag? Ja, vi har en så här, vi har en colombiansk kille som heter Pablo Escobar och vi värnar om han. Ja. Okej. Okay. That's it. Det är ett bra svar så. Det är det vi gör, man. Okej, så här. Sen får du tolka det hur du vill. Är det sant att det kommer släppas en SVT-dokumentär om det? Ja, det är sant, man. När kommer den? Förmodligen runt augusti. Får se. Okej. Men det är SVT 1, så det är på bästa sändningstid och allt sådär. Ja, det är ju väldigt intressant alltså, faktiskt. Ja, de kom hem till mig i Burj Khalifa och de såg min lägenhet i Burj Khalifa. Jag hade lite Picassos på väggen. Och... Äger du Picassos? Jag har inte sagt att jag äger några Picassos. Jag sa att jag hade Picassos på väggen. Okay. Så du får... Jag är... Inga inkomster. Men i alla fall, de kom dit och... De filmade lite grejer. Du borde låtit mig göra den här dokumentären. Alltså jag hade... Ja, jag försöker ställa hårda frågor här. Nej, men det var lite Picassos och grejer. Det är det jag säger, mannen. Att folk... Du är själv upptagen på små pengar liksom. Mm. Du tänker på 100 lax som att det är mycket. Du har fel tankesätt. Flytta till Mexiko, man. Förstår du? Mm. Mexiko. Jag kommer... För en babian så är det 10 gånger så måste man repetera en grej. Sen kommer de ihåg det för evigt. Mm. Så nu har vi sagt Mexiko mer än 10 gånger. Så so that's it, bro. Om du vill ha fucking deg. Ja, yeah, that's it. One way ticket till Mexiko. Okej, så Mexico is the way alltså. Just nu. Ja, just om det är just nu. Ja. Mexico eller Taiwan. Okej. Och då verkar Mexico fett mycket bättre. Så jag skulle ha tagit Mexico. Okej, ja. Men om man gillar Taiwan, det är mycket möjligheter alltså. Mm. Det är en bra splittrad myndighet. Och de blir förföljda av Kinas regering och sådär. Så det finns mycket möjligheter där. Jag fattar. Men jag skulle köra Mexico. Om du får välja, är du helst den rikaste människan i rummet eller den fattigaste människan i rummet? Alltså man är ju fattig om man är rik. Va? Va? Man är fattig om man är rik. Ja, för man vill alltid ha mer, man. Mm, ja. Så den som är fattig vill bara ha lite, det är problemet liksom. Okay. Fattiga personer blir glada med en fucking kebabrulle på en swish liksom. Ja. En rik person fucking fnyser åt det där och känner sig fattig. Så det gäller att bara jobba i... Jag kan bara rulla allt en nice dock. Bättre om du har fucking allt kebabkött i Sverige. Okej. Om du blir kingpin på kebabköttsmarknaden liksom. Fan, jag måste fråga dig. Det är folk som har frågat. Du får inte tala upp av den här frågan. Ta inte illa. Det är de där frågorna. Fuck it. Du sa att du hade hårda frågor. Vi har inte snackat om ett skit än så länge. Så kommer de där hårda frågorna nu liksom. Alltså, folk frågar. För du var väldigt smal förr i tiden. Ja, nu är jag skitfet. Ja, hur har du... Jag käkar fett goda grejer alltså. Ja, det är så. Du bara går loss. Det är väldigt enkelt. Därför jag säger nej till din donken där liksom. Ja. Jag kör den här fucking... Jag tyckte inte ens om Linglong som jag var på idag, man. Ja. Och det var någon dyr skitgrej. Ja. Utan du äter lyxigt. Och du äter mycket och that's it. Det är nu man har chansen. Sen när jag vill direkt så kan jag bli smal och ha sexpack och allting. Ja. Men för mig i min business så spelar det ingen roll först och främst. Och om någonting så blir man mer oseriös om du är en sprallig kille. Mm. Det här går in i den rollen som jag är just nu, man. Mm. Och nu är jag den resten av livet då, tyvärr, om man säger så. Ja. Och det är ju Escobar liksom. Resten av mitt liv i alla fall. Ja. Så du känner att du skiter i alltså. Ja, mannen. Du kan inte ha en fucking sprallig pojk på 50 kilo som styr över fucking seriös grej, man. Det går inte. Ja. Det funkar inte. Fattar grejen. Det är så oseriöst. Så det handlar om en image. Du har din image. Ja. Vi har vår image. Ja. Och det hjälper inte mig. När jag hade sexpack så hjälpte inte det mig med brudarna eller någonting, man. Nej. Så det fanns ingen benefit
Och det var en stor tidstjuv liksom. Det var en tidsbov att gå in i gymmet. Jag körde 6 dagar i veckan. Mm. Så det är inte att jag inte kan göra det. Det där är skitsnack liksom. Så du följer Donald Trump. Han säger att man ska inte... Vad är det han säger? Att han tränar inte för att det finns inte tid för att träna? Eller vad? Jag vet inte vad han har sagt om det. Men det är ju sanningen liksom. Mm. Och då kan du tänka dig Jan Emanuel som är muskelknutte. Mm. Jobbar han så mycket? Mm. Så, not too much bro. Det är en intressant koppling alltså. Fokusera på det du vill ha liksom. Om du vill ha pengar då fokusera på det. Vill du bli en kopia av Jan Emanuel? Hur kort var han för oss? Han var kort va? Jag är ganska kort själv alltså. Jag minns inte alltså. Som sagt mannen, det är liksom, vad hade han för skostorlek då? Det har jag ingen koll på. Vad har du för skostorlek? Ja, var det? Du kan kolla på din. Du har ganska stora skor själv alltså. Ja, inte som du alltså. Ja, mannen. Du vet vad de säger mannen. Stora skor, stora grejer mannen. Ja. Jag är inte en liten muskelknutte som har fucking skostorlek 40 mannen. Det här är fucking 47,5 mannen. Man är som en fucking jätte liksom. Ja. Så då är man en fucking viking och har vikingblod. That's it bro. Mm. Fucking divide and conquer man. Okej. Okay. Men om du gillar att skjuta anabola och se bra ut på kamera, okej. Okay. Förut kallade man det där bögar, men nu är det mer accepterat i samhället då. Okej, ja. Så. Men det är ju bra att han har bra frisyr och sådär. Vad tycker du om er frisyr då? Den är... Jag sa att du måste färga om det där, man. Ja, det måste. Det var bra så vi kunde komma upp här som bögar på hotellrummet. Det är så bärigt. Ja, shit. Då kan man ju gissa vem som är taker and receiver liksom. Fucking, vad tror du hotellpersonalen säger när jag drar nu om en timme liksom eller whatever? Och lämnar det här då. Bara betalade min boy. My fuck boy in Stockholm, you know? Herregud asså. Ja man. Ja men alltså vad ska jag säga, det här har varit en intressant... Nej men kom med frågorna då, vad är det för frågor man? Fråga något tungt. Fråga något som du inte vågar fråga man. Fråga något som du inte var, som du verkligen vill veta som du inte vågar fråga. För än så länge så var det inte så mycket liksom. Men det är så här, folk har redan frågat det. Alltså så här, är du mytoman? Är du... Inte mytoman. Nästa. Fråga något seriöst liksom. Fråga något som du verkligen vill veta. Jag har läst lite online och jag har sett att det finns folk som skriver att du fick liksom en stor summa pengar, startskott, av din farsa. Är det sant? Mannen. Ser ut som fucking Wallenberg eller? Min farsa har ingenting, han äger ingenting. Han har inte ägt någonting. Han äger inget hus. Han har inte haft någonting man. Utan tvärtom. Han har varit fattig. Han har varit på fucking sosbidrag när han var... När jag föddes. Mm. Så de har varit fattiga man. Okay. De har varit totalt fattiga. Utan någonting. Och det är det, man ska inte tro på vad folk skriver online liksom. Ja, han har bara lyckats på grund av det där. Nej mannen. Och jag är glad att han var fattig. För när jag såg det där. När vi fucking gick in på BR leksaker. Och jag fick fucking 100 spänn att spendera på leksaker. Och så märkte jag bara, what the fuck man. Den här 100-lappen räcker inte till någonting mannen. Mm. Och det var min födelsedag liksom. Så man har haft många sådana disappointments. Mm. Och det är därför man jagar dollarn. Ja, that's it. Man jagar. Har du... Alltså det var någon som skrev till mig på... När jag frågade ut om frågor. Om du har pengar, varför bor du på en etta i Ekerö? Var det någon som skrev? Folkbokföringsadress, man. Okej. Okay, så... Ser ut som att jag bor på Ekerö. Nej, det är min folkbokföringsadress. Jag har många fucking haters, alltså. Mm, det där är samma adress som jag hade när jag var 16-17 år gammal. Ja. Ja, det är bara för att få post, liksom. Okej. Okay. Ja. Nej, jag hade skyddade personuppgifter när jag var 17. Okej. Okay. Ja. Jag flyttade till stan. Och då hade jag skyddat personuppgifter. Men sen tog de bort det. De skyddade bara 1 år. Så då har vi kört tillbaka där liksom. Mm. Inte för att jag är rädd för att någon ska roll up. Nej. Folk kan roll up. Inga problem. Men det är många fans alltså. Har du Pablo Escobars brors nummer på din telefon? Ja, vi kan ringa nu man. Börja köra money phone. Sen är som man. Hallå. Hola, don
Roberto, todo bien contigo, amigo? ¿Qué hubo, hermano? ¿No bien o qué? Sí, es Olof. ¿Todo bien contigo? Todo muy bien, excelente. Perfecto, perfecto. ¿Qué pasa en Colombia? ¿Qué pasa con la situación de COVID? ¿Es posible entrar? Ay, pura mentira, hombre. Hay 3 millones de habitantes en Medellín y hay 1000 camas. Haga la cuenta de cuánto nos toca. Sí, sí. Ay, ¿es posible entrar? Hombre, no se vaya a hacer vacunar, que esa vacuna no cura ninguna bacteria. Eso es paja, mentiras. Sí. El familiar de Claudia se murió, se fue para los Estados Unidos, se vacunó y vino a Colombia y se murió. Claro, claro. Hay muchos problemas en Estados Unidos. Vale, probablemente en una vez, probablemente en una vez yo voy con mi señor masón que tú conoces. El señor masón. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Probablemente en una mes, probablemente yo voy a Medellín con masón y sus socios, ¿vale? De México. Ah, bueno. Listo. Sí, sí, sí. Bueno, para empezar la cosa de cannabis, ¿vale? Ah, bueno. Sí, sí, sí. Está bien. Perfecto, está perfecto. Bien. ¿Qué más? ¿Cómo ha estado? Sí, muy bien, muy bien. Pero en familia, su gente. Sí, familia bien, mi bebé bien, todo bien, todo bien. Ah, bueno. Sí, ¿y sí. Niña? Niña muy bien, muy linda. Ah, bueno. Sí. Eso es lo más importante. Claro, claro, la familia. La familia. ¿Y tú? ¿Todo bien? ¿Todo bien con tú y Claudia? Excelente. ¿Josef? Excelente. ¿Qué pasa con Josef? ¿Todo bien? Josef, está muy bien. Excelente. Perfecto. Está perfecto. Muy comelón, sí, come mucha hamburguesa. Sí, mucha hamburguesa, ¿no? Sí, eso es. Perfecto, perfecto. Vale, probablemente una, más o menos una mes, porque con la situación de COVID no es posible entrar más de un año. El domingo, hay que ir el domingo para que esté el lunes, martes, miércoles y jueves aquí. Porque puede estar todos los días, pero lo que es viernes, sábado y domingo, encuentra, pues cierran aquí, cierran los negocios y estás pensando. Sí, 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 claro, claro. Se puede quedar tranquilo. Sí, sí, es importante empezar la cosa de cannabis con el señor Mason. Vale. Eso. Y yo le voy a mandar una tarjeta de alguno de los hoteles por aquí cerquita, que nos queda muy fácil porque yo lo mando a recoger o lo recojo caminando, soy aquí. Ok, perfecto, perfecto. En Eche, mi favorito. ¿Ah? El Royal, Hotel Royal es mi favorito. Ah, bueno. Sí, sí, sí. Ese sí queda lejos de aquí. Pues lejos no. Queda separadito, pero bueno. No, entonces acomódese allá, le quiera. Bueno, pues. Vale, bueno. Perfecto, don Roberto. Muchas gracias, sus saludos. Sí, habla bueno, pues. Un otro día. Muchas gracias. Bueno, pues. Listo. Tú también. Chao. Som sagt, Borsa. Där sitter man. Har han på fucking speed eller? Ja, det där är... Alltså... Sitter du och snackar fucking vädret med Robban, fucking Pablo Escobars bro, man. Ja, det där är bevis alltså. Det där... Så Jan Emanuel, vad sitter han och snackar då? Är mitt hår fucking bra eller? Ja, shit alltså. Ja, det där är bevis. Vad mer kan du första killen som fick Roberto där alltså. Nu måste du träna, annars är det problem. Ja, ja, ja alltså, men det är massa saker som... Annars är disrespect. Jag skojar. Alltså, jag behöver ju inte klippa in hela samtalet. Jag kan ju ta bort om det är så här. Ja. Så att liksom... Klipp in allting. Det var bara snack om väder och grejer. Ja, okay. Tror du han är fucking tyngsta kriminella i historien? Tror du han ska bara... Ja, men, jag vet inte, han kanske inte vill bara att man ska ha med hela i världen. Nej, det är jag som är chef, man. Okej. Det är vi som bestämmer, man. Fick du Roberto? Nu måste du träna den här skiten alltså. Det måste jag göra. Du får fan se till att Elvis fucking länkar den här pissen. Ja, det ska jag lätt göra. Någon av dina kompisar. Ja, mannen. Ja. Ta med Elvis till Colombia. Jag får träffa Pablo. Alltså så här är det. Pablo är död, man. Men han kan träffa Roberto. Ja, David Sennheiser. Det blir David Sennheiser. Ja. Nej men jag tror det skulle vara bra för Elvis alltså. Att träffa Roberto. Ja, jag tror det skulle kanske inte att träffa Roberto men man måste byta miljö liksom. Mm. Sitter du och tjafsar om någon brud, vad är
fattar. Paradise Hotel liksom. Ja. Kom igen man. Det där är slafs alltså. Ja. Elvis kan fixa bättre brudan där alltså. Ja. Jag tror han kan fixa mycket bättre man. Kan du lösa några brudar till honom? Jag vill inte visa just nu eftersom jag har fru, men jag kan lösa lite. Elvis. Vi kan lösa väldigt enkelt. Det är inga problem. Man. Bättre än den där Denise. Alltså. Ja, alltså. 100% bättre. Skit i henne. Alltså. Ja, hon är lite slafsig. Alltså. Ja, alltså. Houston Abuse, bro. Så. Inte för mig. Jag doppar inte tårna i de där gamla vattnen. Liksom. Bada i träsk, liksom. Skulle du göra det? Nej. Skulle du bada i träsk? Nej, nej. Man. Jag badar inte i någon fucking träsk, man. Kör lyxpool bara, man. Ja, men vi fick Roberto Escobar. Vi fick 100 lax. Det beror på kursen. Kolla i Kista nu. Men du får några kebabs i alla fall. Det blir lite, kanske om du har 1000 saffran kebab. Lite persiska grejer. Lite, ja. Men alltså så här, så du säger att du gillar inte svenska tjejer? Jag gillar inte svenska tjejer, nej. Vadå, varför inte? Vilka tjejer gillar du? I Ryssland så är feminism olagligt. Ja. Det tycker jag är bra. Det tycker jag, ja. 100%. Kan du gå in på varför? Nu är det säkert många svenska. Lite annorlunda mot Sverige, men vet du vad som är intressant med Ryssland? Det ligger på exakt samma breddgrad som Sverige. Ja. Och det är egentligen vår enda granne som vi, ja, som vi har från ett havsperspektiv. Liksom. Ja. Så. De har gjort det på sitt sätt. Och vad har hänt? Ryssland är tredje största makten i världen. Mm. De har, ja, obviously, är folk skiträdda för Putin, ja, i hela världen, va? Sverige är skiträdda. Så fort han bara skickar en ubåt hit så är det fucking hela jävla, alla 100 pers som jobbar och försvarar Sverige. Ja. Vad fan, nu händer det! Sverige har inga kärnvapen. Nej. Sverige har inga sätt att försvara sig på. Och de blir rädda när Putin skickar ut en ubåt liksom. Men vad har det här med tjejerna att göra? Det har att göra med allt att göra. Det har att göra med allt att göra. Sättet som du styr landet, sättet som du styr ditt folk, ja, har att göra med hur tjejerna blir, hur tjejerna beter sig, hur tjejerna är mot killen. Ja. That's it liksom. Därför har du andra kulturer. Det är en helt annan kultur, det går inte att jämföra. Jag är svensk, jag är född i Sverige, klart att jag vill ha en svensk tjej. No way, bro. Det är inte för dig? Absolut inte. När du har rest runt världen, folk som tittar på det här, det är det som är poängen bakom med att få life experience. Res runt. Mexiko, Taiwan låter skitdåligt. Det låter som värsta fucking corona hotspot liksom. Men det finns grejer i Taiwan. Taipei är hur fint som helst. Du kan bo i fucking Taipei, en av de finaste byggnaderna där, och tro att du bor i framtiden liksom. Mm. Så det är inte dåligt Taiwan. Nu pratar jag ner på Taiwan, men det är för att jag själv inte gillar Taiwan eller Taipei. Mm-hmm. Samma sak med Mexiko, man. Du måste vidga dina blickar liksom. Och det är samma sak med tjejer. Har man bara smakat på en typ av kebabkött så gillar man den kebaben. Men sen ser man att, vänta, det finns kycklingkebab också. Det finns lite andra grejer. That's it, man. Nej, men mannen, det är så det är liksom. Det är samma, alla olika blickar. I vissa samhällen så är det männen som gör vissa grejer. Och i vissa samhällen så är det kvinnor som gör vissa grejer. Mm. Och sen om folk inte gillar det, skiter jag fullständigt i. För jag har fucking pengar, man, och jag kan välja vad jag vill ha. Jag väljer vad jag vill ha för fru. Jag väljer vad jag vill ha för liv. And that's it, bro. Mm. Och jag tycker det är bästa livet som jag har valt liksom. Nej, det kommer inte börja brinna. Man. Hämta tänderna, man. Hämta tänderna. You wanna do the honors? Alltså det kommer ju börja brinna. Nej, men kom igen man, det är såna där grejer. Kommer du flytta till Mexiko eller inte, man? Är du fucking boss eller inte, man? Var är brinna liksom? Du kan bränna hela skiten, man. Men då börjar det brinna i rummet och då får du problem. Det är fucking glöden, det börjar inte brinna på mina fucking jeans, man. Här har du, man. Nu brände jag din deg så jag skyller lite till där. Ja, det kan vi bränna på. Innan det vi bränner pengar alltså. Det är superbra. Men vad fan ska jag säga, alltså, det här har varit en sjuk intervju. Gillar du det där? Som jag sa, det är fucking real, mannen. Folk sitter och fucking gidrar och snackar skit. Du behöver inte hålla med mig. Ingen behöver hålla med mig.
Men jag vet bara vad som har funkat från mitt perspektiv liksom. Och jag har gjort det själv. Det som är skillnad mot mig och Jan Emanuel och Jockeboy, alla de här andra, de har inte gjort det själv, man. Jockeboy är tack vare att han var med på tv-shows och whatever. Jan Emanuel är tack vare att han hade kontakter. Jag har gjort mina grejer själv, man. 100% fucking själv, man. Och därför vet jag hur man gör det. Om du kommer upp på den nivån, ingen som behöver lyssna på mig. Jag säljer inga fucking kurser, jag gör ingenting liksom. Jag skiter i om folk lyssnar eller inte. Jag tjänar inte pengar på om folk lyssnar på mig. Men om du vill lyckas så... det är upp till dig liksom. Tack så mycket Olof K. för att du kom. Det var roligt. Det var en... händelserik intervju. Kan man lugnt säga, man. Ja, kan man lugnt säga. Det brändes pengar. Men det var trevligt att träffas alltså. Det är bra, man. Ja. Lycka till, man. Detsamma. Men på riktigt alltså. Mm. Nej, men... försök komma ut ur tänket. Det är min outro. Och flytta till Mexiko. Just nu, Mexiko. Eller Taiwan. Okej. Okay. Ja, man. Ja. Glöm inte att prenumerera, likea videon, lämna en kommentar. Sjuka grejer, bara på den här kanalen. Olof Kåman. That's it, bro. Peace. Stå här i min skugga, ser bro, vi on the road right now. 30,000 i publiken lyser upp med dessa lighters. Bro, I'm in my zone right now. Baby, jag kan inte stanna, kanske vi kan ta oss higher. Kom, vi ser mig falla ner just nu. Kom, vi ser mig falla ner.